FDA räddar Novo Nordisk den här gången. Glädjerus på Tokyobörsen efter tydlig valseger och så tar vi tempen på Kjell & Company. Välkommen till Börsfrukost. Ja, välkomna till Börsfrukost måndagen den 9 februari. Du som tittar, men kanske framförallt till Martin Blomgren, analytiker och kollega här på EFN. Du, förra veckan, den var ganska dramatisk. Ja, kommer den här veckan bli lika dramatisk? Den kommer inte bli riktigt lika dramatisk, men det är fortfarande väldigt många rapporter kvar och det blev väl lite mer fastighetstema den här veckan och småbolagstema, för de flesta stora har ju kommit. Vi ska rapportera lite snabba nyheter, ta av med mina läsglasögon och konstatera att Novo Nordisk hade en tuff vecka förra veckan igen, ner nästan 20% på nyheten att Hims & Hers släppt egna GLP-1-kopior. Nu verkar amerikanska FDA rädda Novo genom att tillkännage att myndigheten inte kommer att tillåta icke godkända preparat på marknaden. Senare i veckan så backade Hims & Hers från den här lanseringen. Vi ska återkomma till hur marknaden reagerar på detta för Novo. Ja, från läkemedel till detaljhandel nu. För 3 veckor sedan då vinstvarnade prylkedjan Kjell & Company och vd Sandra Gadd. Hon kunde idag rapportera ett fjärde kvartal som var i linje med den här vinstvarningen. Omsättningen slutade på 697 miljoner. Och det justerade ebitda-resultatet landade på knappt 38 miljoner kronor. Martin, har du hunnit titta på Kjells rapport? Ja, men lite grann. De tappar ju 10% i omsättning, precis som de hade flaggat för då. Samtidigt är det då ett riktigt rensarkvartal där de styr om lager, styr om sortiment, omförhandling med leverantörer, det är nedskärningar. Men både bruttomarginal och ebit-marginalen, om man justerar för engångsposter, är ändå ganska okej. Så de gör ju någonting rätt kanske där bakom. Så är det ny ordförande, ganska ny vd. Så det blir väldigt spännande att se hur de kan vända det här skeppet, och aktiemarknaden verkar ju tro att de är på rätt väg i alla fall. Ja, vi tittade på en graf där precis på Kjell. Det är ett ordentligt omtag. Vad har historiskt sett varit Kjell & Companys problem? Ja, men de har ju, skulle man ha en ännu längre kursgraf skulle man säga att det har gått ganska mycket, här ser det ut som det går sidledes, men det har ju gått väldigt mycket ner på lite längre sikt. Och de pekar mycket på att de har haft fel saker i lager helt enkelt, och nu får de inte riktigt ut det de vill då, så att de måste som sagt ha ett omtag. Och så aviserar de ju en nyemission, ska man ju ha i åtanke när man ser den sista uppgången här. Där nya ordföranden då, som kommer från Rusta, går in själv med 60 miljoner kronor. Det är ett ganska bra statement från hans sida. Och man säger att aktien är ganska långt över teckningskursen på 5,90. Så att de har ett förtroende i aktiemarknaden för att den här vändningen ska ta dem i alla fall en bit. Den som lever får se hur det går för Kjell & Company. Vi kan konstatera här på morgonen att norska laxbolaget Bakkafrost, de redovisar ett operationellt rörelseresultat om 295 miljoner danska kronor för det fjärde kvartalet, klart lägre än väntat. Enligt bolaget så påverkades siffrorna av ett fortsatt högt globalt utbud på lax, något som alltså hade en negativ effekt på marknadspriserna. Från norska eller danska laxar till Japan. Vi noterar att det var rally på japanska Nikkei-börsen efter att det som väntat blev storseger för premiärminister Sanae Takaichi i valet igår. Det innebär att hon har möjlighet att driva igenom sin ekonomiska linje, även kallad Sanae-omics. Svårt att uttala. Vad innebär det här, skulle jag säga, för japansk ekonomi och... Ja, men det finns ju, jag kan inte detaljerna i den här i hennes reformagenda, men det är ju uppenbart att marknaden tycker att det finns, att man har förtroende för den, och nu fick hon en stor majoritet, så då säger man att det kommer fortsätta. Och det är väl det marknaden reagerar på idag då. Ett glädje eller kanske lättnadsrally där på Nikkei-börsen. Då ska vi konstatera att nu ska vi se vad är klockan där. Det är Stockholmsbörsen öppnar om ungefär 15 sekunder. Och det är lite tunnsått på rapporter. Det är alltså Kjell & Company som har fått in hittills, men senare i dag vid lunch får vi Sagax.
Och efter stängning så får vi Nyfosa, alltså 2 fastighetsbolag. Har du någon slags förväntan på Saga? Det är ett av Stockholmsbörsens största fastighetsbolag faktiskt. Ja, och ett av de mer framgångsrika som väl handlas till en premie jämfört med många andra då, som handlas med rabatt. Så att, ja, men det blir väl, jag är inte superinläst på just fastighetsbolagen, men det är ju vakanserna är alltid viktigt att hålla koll på. Sen är det ju ett spel på hur räntemarknaden går eftersom de har höga liksom, hur man löser finansieringen styr ganska mycket hur aktierna kommer att reagera. Så att man måste hålla koll på räntan och inte bara rapporterna i den här sektorn. Nu har Stockholmsbörsen öppnat och då kan vi ta upp den skylten här. Ska vi förklara varför det rör på sig som det gör? Då har vi då först Novo Nordisk som var inne på tidigare, där har man alltså fått bort, FDA har tillkännagivit att man kommer att ta bort kopior utan patent, och det är tydlig lättnad i den aktien, upp över 7%. EQT, ja, varför stiger de kan man undra sig. Då är det så att storägarna de köper i EQT Investor, de köpte aktier för totalt 657 miljoner kronor, och blivande styrelseordföranden Jean-Éric Salata, han har köpt nära 2,6 miljoner aktier. Tydlig indikation kanske på att EQT står att den är rätt prissatt. Ja, den här Salata har ju en jättepost sedan tidigare, så att han ökar. Det är ju såklart alltid positivt när storägare ökar, men de kanske inte ska läsa in så mycket i det. EQT har också fått väldigt mycket stryk i hela den här mjukvarukollapsen som det har varit på börsen. De har dragits med i det, så att det kanske är mer en studs upp än att man ska tolka in för mycket, tror jag, i de här köpen. Ja, det är bra att du nyanserar bilden här, Martin. Sen har vi då, det här är intressant, Core som är upp över 6%, närmare 7%. Varför då? Vad är det som driver Core-aktien här på måndag? Ja, men just idag i alla fall så är det väl uppgifterna som de hade då på att det finns ett antal ägare som har köpt precis under den här flaggningsgränsen på 5%. Som har köpt samtidigt, köpt ungefär lika mycket, och det finns en del personkopplingar mellan de här bolagen. Och 30% är ju gränsen för budpliktsbud. Så att kanske någon som vill undgå det, och vilket man kan läsa in då att det framöver kanske skulle komma ett bud på hela Core. Så att jag tror det är det man prisar in här, att en ökad sannolikhet för bud. Mjukvarubolaget Knowit, de har efter rapportuppgång på drygt 13% i fredags fått höjd rekommendation till köp från behåll av Handelsbanken, som också höjt riktkursen till 152 kronor och 50 öre från 210, och det här återspeglas i deras aktiekurs som alltså är upp 3,36% as we speak. Vad kan vi mer säga? Jo, men Volvo Cars aktie pressas. Anledningen till det är ju då framförallt, nu ska vi, jag hittar inte rätt. De har fått de fick väldigt mycket stryk på rapporten förra veckan, så det kanske är... Ja, de har fått flera säljrekommendationer här, eller man har nedgraderat riktkurserna för Volvo Cars. Det är Bernstein som sänker rekommendationen till underperform från market perform. Riktkursen sätts från 29 till 17 kronor. Men vi ska inte bara prata om olika aktier och hur de går i detta nu. Jag tänker att vi blickar lite bakåt först, och sen ska vi blicka framåt. Du har med dig en graf som jag tycker är intressant. Ja, men det har jag. Det tycker jag också. Det här visar då hur bolagen i OMX30, alltså de allra största, mest omsatta bolagen, har rapporterat, de som är rörelsedrivande. Nästan alla har kommit nu. Det är väl Nibe och AstraZeneca kvar. Och då kan man se att både på försäljning och vinster så är det ungefär hälften som har slagit analytikernas prognoser. Kanske låter bra, men det är inte så bra i historisk kontext, utan det brukar ju vara 60-70%, 2/3 ungefär, som slår förväntningarna. Så att lite svagare rapportperiod än vad man hade kunnat hoppas på kanske. Och man kan även se den högra stapeln där på kursreaktionen, att det är en övervikt på bolag som har sjunkit på rapportdagen. Och varför ser det ut så här då? Är det här en valutaeffekt eller är det en svag konjunktur? Jag skulle mer säga att det är efterfrågan. Vinsterna, eller marginalerna har hållits uppe ganska skapligt, men efterfrågan har varit lite lägre än väntat, både bland industribolag och konsumtionsbolag. Och det slår då igenom på att även vinsten i kronor blir lägre än vad analytikerna hade trott. Så att mer att efterfrågan inte riktigt har lyft än att bolagen har
ska man säga, klappat igenom på sin egen lönsamhet. Storbolagen har varit väldigt bra på att försvara sina marginaler. Man har trimmat och effektiviserat. Kommer nu när vi börjar få in småbolagsrapporterna här, kommer vi se större fluktuationer, tror du? Ja, det skulle jag faktiskt tro. Att de som inte har det här globala fotavtrycket som kan skifta var man hämtar produkter från mellan olika marknader, utan de blir ju mer utsatta, mer exponerade när det är både valutaförändringar och de här tullförändringarna. Så där kommer vi nog att se fler besvikelser på marginalen, tror jag. Mm. Då rör vi oss vidare till den vecka som vi har framför oss, eller befinner oss mitt i. Som vi tidigare sa, idag har vi fått in Kjell & Company. Senare under dagen så kommer Sagax och Nyfosa. Men imorgon tisdag, då blir det ganska intressant, för då får vi då den riktigt stora elefanten i form av AstraZeneca. Det blir alltid intressant att se hur det kommer gå. Men vi får även in Thule och Alimak. Ja. Vad kommer du titta på? Jag kommer mest titta på Thule bland dem, tror jag då. Som ju gör takboxar och takräcken, och redan de hade kapitalmarknadsdag i slutet för året och flaggade de redan då för att de ser fortfarande en ganska tuff marknad och att det inte kommer att vända liksom på jättekort tid. Och vi såg Dometics rapport var ju riktigt svag. Så att det här ska man nog inte förvänta sig att efterfrågan har kommit tillbaka heller, utan det handlar väl mer om de kan säga någon slags tecken på att det bottnar ur kanske i lagernivån hos återförsäljare och sådär. Men man ska nog ha ganska försiktiga förhoppningar, tror jag. Ja. Då går vi vidare till onsdagen, och på onsdagen så kommer Latour, Storytel och Hansa Biofarma. Latour-familjen Douglas investmentbolag, är det någonting som du kommer titta på där? Securitas kom en stark rapport förra veckan. Ja, det gjorde de. Men de noterade bolagen kan man ju se hur de har gått på egen hand, så att säga. Men sen har de ju en stor industrirörelse också, så att det blir väl den man kanske får kolla då, hur de bolagen har utvecklats. För de kan man inte följa liksom en och en på börsen. Så det är mest den, tycker jag man ska hålla koll på där. Torsdag, då blir det Huvudstaden, fastighetsbolaget och Nibe och Lindab. Och jag kommer titta noga på Nibe för att se om, kanske framförallt i guidance där, om vd Gert-Erik Lindqvist kommer på något sätt, ser han någon slags ljusning? Vad tittar du efter i Lindab? Men jag håller med dig på Nibe där. Det blir intressant att se om det vänder. Lindab är lite samma. De är ju väldigt exponerade mot byggkonjunkturen som har varit svag, och där tror jag inte heller man ska vänta sig en vändning nu. Men de har varit duktiga på att städa och få ner kostnader, så de är redo för ett lyft, men det har inte kommit än. Så att där letar man väl också efter någon slags tecken eller signal på att de själva ser att det åtminstone inte blir sämre längre. Ska också tillägga att vd för Nibe, Gert-Erik Lindqvist, han kommer vara med här i Börsfrukost på torsdag och ge sin direkt kommentarer till hur det egentligen går. Avslutningsvis på fredag, då är det fastighetsbonanza. Då kommer Diös, KRM och Logistea med sina kvartalsrapporter. Jag vet att du inte är jättesvag för fastighetsaktier, men vad är intressant när man tittar på fastighetsaktier? Ja, men det blir ju vakanserna, och kanske speciellt inom kontor och handel också, där man inte vill säga att det blir sämre i alla fall, utan kan de här få lite konjunkturmedvind samtidigt som ränteläget står still eller går ner, så under perioder så kan ju fastighetsaktier vara väldigt intressanta, men under ganska långa perioder är de inte så intressanta, tycker jag. Jag tjatar om det här med valutaeffekter. Jag tänker att verkstadsbolagen, där fick vi en del valutasmockor. Fastighetsbolagen, är de liksom opåverkade av den starka svenska kronan och något svagare dollarn? De är, i princip är de ju det liksom i den dagliga driften. Samtidigt är det ju så att en stark krona ger ju en lägre inflation, och en lägre inflation ger ju normalt sett en lägre ränta, så att de skulle ju kunna få medvinda om inflationen överraskar negativt och att det trycker ner räntan då. Spännande. På fredag får vi se hur temperaturen är i den svenska fastighetssektorn. Nu tänker vi stänga studion för den här gången, men vi är tillbaka 11:45 med Börslunch. Missa inte det. Nu tackar vi för uppmärksamheten och önskar er en fin måndag och en fin vecka. Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.